sätter igång förhöret igen och säger det är fortsatt förhör med Dora Yellow. Varsågod. Mm. Det jag skulle säga var ju att du säger ju att inte du behöver berätta vad som sker efteråt. Vi påstår ju att du är delaktig i en plan, alltså att man har planlagt hela dagen hur man ska agera. Och därför så menar vi att du även planerar vad som sker efter. Så därför så skulle jag vilja att du förklarar lite grann vad du gör efter Färjenäs. Vilken väg åker ni? Så här är det, jag var i Färjenäs vid mottiden. Mm. Vid det här mot... Jag hör inte vilken tid du sa det nu. Jag var vid mottiden. Ja, mottiden var jag. Ja. Ja, jag var vid Färjenäs. Mm. Och jo, faktiskt, mina åtalspunkter tar slut där. För medhjälp till mord och mord, båda gäller vad jag gör innan mordet och vid mottiden. Planen är sluten. Det är ju någonting som rätten får bedöma, så att det ska vi inte gå in på. Utan jag ber dig berätta, vad är det du gör efter Färjenäs? Jag har ju läst lagboken. Ja. Medhjälp till mord och mord är vad du gör innan mordet och under mordtiden. Och vad jag gör efter mord, vad jag gör efter Färjenäs, alltså det handlar inte bara om mig där. Börjar jag prata, då är det som att jag ger upp andra människor, förstår du? Så jag kommer absolut inte uttala mig om vad jag gör efter Färjenäs. Men jag säger bara, ja, jag var i Nödingen, men när jag lämnade Hisingen, jag visste inte om att något mord hade hänt. Men du, om det är så att det är andra personer som är med, om du berättar vad du har gjort efter Färjenäs och det stämmer... Ja, men då berättar jag... Du, vänta. Lika, då är det som att jag berättar för dem deras historia. Du väntar lite. Ja. Om det då är så att du och några andra har åkt i samma bil och ni inte har med detta att göra, så borde ju era historier vara väldigt samstämmande. Så det vore ju jättebra för dina kamrater om du berättar vad det är ni gör efteråt. Det var nog ingen fråga. Det var nog bara åklagare. Så att det jag vill gärna att du berättar, för det kan ju hjälpa dina kamrater. Du stödjer ju det. Jag är bara här för att försvara mig själv. Jag försvarar bara Dodo Yellow. Vad andra människor har gjort, det har inte med mig att göra. Alla människor är sina egna vuxna män. De har sina handlingar, jag har mina handlingar. Jag tar bara ansvar för mina egna. Jag har ingenting med detta mordet att göra. Nej. Förstår jag det rätt då? Ja. Att om du berättar vad du har gjort efter Färjenäs och innan ni kommer till Nödinge, så kan du förstöra för dina vänner då? Nej, inte så. Jag pratar bara för mig själv. Okej. För vi uppfattar ju att GZA:n åker genom Lundbytunneln. Mm. 19.07. Tingstadstunneln 19.12. Och sen på Gamlestadsvägen. Och sen upp till Surte Bohus. Och sen så ses ni av spanare 19.54 vid Ale Torg. Ungefär. Ja, jag var i Ale Torg, ja. Mm. Stannar bilen vid något tillfälle här emellan? Nej. Alltså, vi har inte varit i 100-årsgatan. Nej. Jag lovar er, jag kan svära på mitt liv. Vi har inte varit i 100-årsgatan. Okej. Okay. Men frågan var, stannar bilen någonstans mellan... Under den här transportsträckan? Jag säger ingenting, men jag var inte 100-årsgatan. Jag var vid Nödinge, ja. Ja, men det var inte det jag frågade. Jag frågade om bilen stannade. Det svarar inte jag på, för jag körde inte bilen. Okej. Okay. Och sedan så är ni uppe vid Ale Torg. Ja. Eller vid Nödinge och ligger en idrottshall och lite annat där uppe. Ja, precis. Vad gör ni där uppe då? Jag berättar, jag säger ingenting, för det har inte... Jag var där, men... När jag var där, jag lyssnade, jag hade ingen aning om något mord. Men jag kommer inte gå in och berätta om vad andra människor har gjort och inte gjort. Men vad gjorde du där uppe då? Vad sa du? Vad gjorde du där uppe? Jag åkte dit. Mm. Och vad gjorde du där uppe? Det kommer inte jag berätta. Tar du en cig? Vad sa du? Tar du en cig? Varför skulle du ta åka till Ale för att ta en cig? Jag kan ta en cig i sig. Ja, men det är precis det jag undrar över, lite vad ni gjorde där uppe. Det kommer inte jag berätta, för det... Men det... Det har inte med mig att göra. Nej. Ser du någon utav de andra bilarna, PSK:n eller AHB:n? Det kommer jag inte att svara på. Men som sagt, när jag lämnade Hisingen, jag hade ingen aning om att något mord hade hänt. Nej, men det var inte frågan. Frågan var om du såg någon av de andra bilarna. Jag kommer inte att svara på heller. Okej. Okay. Så prata bara för mig själv. Mm. Vilka personer träffar du där uppe då? Jag pratar bara för mig själv. Ja. Jag var där i alla fall. Mm. Det enda jag kan säga, jag var där. Mm. Alltså, jag berättar det jag kan berätta utan att sätta mig själv eller min familj i risk. Skulle det innebära en risk, menar du, så här är det. Berätta sanningen? Så här är det.
Nej, vadå berätta sanningen? Hur menar du? Jag vill berätta sanningen. Men vad som sker uppe i Ale? Så här är det. Jag har ju två grejer att väga emellan. Okej? Okay? Mm. Antingen, jag håller tyst. Chansen kan vara att jag åker på den. Eller jag pratar bara för mig, jag inte berättar om andra människor. Chansen är... Det kan hända att rätten får en annan uppfattning om han kanske har med detta att göra. Men då vet jag ändå att min familj är trygg. Mm. Eller jag berättar. Så riskerar jag min familj i säkerhet. Polisen kommer säkert erbjuda mig eller min familj någon vittnesskydd. Min familj som är helt ovetande, som inte har några vänner som är med i detta eller någonting sånt. De ska gå och behöva hamna i en sån vittnesskydd, lämna sina jobb, dagis, sina vänner, vända upp och ner på sitt liv och sånt. Jag kommer aldrig lägga min familj för den risken. Jag tar hellre chansen och inte berätta om andra människor. Och om det krävs att jag ska åka på den på grund av att jag inte berättar om andra människor, så får det vara. Men jag kommer aldrig, aldrig hela mitt liv sätta min familj i risk. Det kommer aldrig hända. Du har ju en annan fråga om den här Mr. Dollar-telefonen som du använde, som du sa att du använde i Gambia. Ja. Yeah. Och då sa du, om jag minns rätt, att du ville då inte tala om för dem du hade kontakt med att det inte bara var du som brukade telefonen. Du kommer ihåg det? Alltså nej, vi var många personer som brukade telefonen, men de jag hade kontakt med när det gäller narkotikan... Ja. Yeah. De, när jag la in deras kontakter, jag skrev till dem ju, lyssna, de är guldgrabb och fenäsgrabb, alla de som skrev om narkotika då. Mm. Jag skrev till dem ju, lyssna, skriv till mig, om ni vill nå mig, skriv till mig, det här är min ghost. Ja. Kontakta mig från den här i alla fall. Det stod kontakta mig från den här, men vissa av dem hade uppfattning, ja men det kan vara min ghost. Men när jag kom tillbaka, ja. Så själv, jag visade ju er meddelanden. När till och med jag fick skärpdump. Det stod Mr. Dollar på den telefonen som skickade de här kontakterna till mig. Men min fundering är, som jag har förstått det, så var det viktigt för de personerna som du hade business med narkotika med och känna att det bara var du som hade gått. Nej, jag sa lyssna här, när jag kontaktade dem, jag addade dem ju. Så jag skrev till dem, lyssna. Nu, det här är, kontakta mig på den här ghosten. Så de hade ren uppfattning att det var de jag hade kontakt med på narkotika när jag var i Gambia. Mm. Men det är därför, du vet, när han är när det stod Fenäs grabb skrev, ja men bror, vem ska jag lämna de 50 till nu den 25? Då får han helt plötsligt till sig, skriv till Yellow på hans nya. Då skriver han, va? Förstår du? Han blir själv förvånad. Han tänker, va? Förstår du? Mm. Det stod ju klart till att tydligt skrivit till Yellow på hans nya att han hade uppfattningen att jag var fortfarande en av de här användarna i de här, för den här Mr. Dollar-kontot, men det stod ju skrivit till Yellow på hans nya. Då skrev han, va? Mm. Är det de personerna då som du har haft kontakt med i Gambia som du sen gör affär med i Göteborg? Alltså, hur menar du? De personerna som du har business med när du skriver från Mr. Dollar-telefonen i Gambia, är det de du träffar sen i Göteborg? Och har... Nej, de här... personerna som skrev till mig, vissa av de här två, i alla fall de som skrev till mig i den här ghosten, när det är narkotikan, det jag visade i alla fall, de konversationer jag visade, de bor inte i Göteborg. Nej. Det här är en annan person jag har affärer med i Göteborg. Okay. De där bara hämtar ifrån mig, de där två. De hämtar det bara ifrån mig. Och sen kanske jag missade det, men vad var ditt nya namn på din ghost-telefon i Göteborg? Mm. Vad var ditt nya namn på din ghost-telefon i Göteborg? Alltså, normaltvis, jag vet ju inte med tanke på... Alltså, jag vet vad jag döpte den till. Ja. Jag vet inte vad de andra döpte den till. Jag döpte den till City. Okej. Okay. Jag minns rätt 100%. Men i ghosten också, du kan ju ändra namn på den personlig... vet du den igen? Det var i alla fall Mr. Dollar-kontot. Jag hade inte den, det kan jag säga i alla fall. När jag kom, jag skaffade en hel ny ghost. Mm. Helt ny ghost skaffade jag till mig själv. Mm. För jag hade ju ingen annan. Och ni såg ju själv. Jag visste inte hur man startade en ghost. Jag håller på att fiffla och hålla på med grejer jag inte ens vet om. Mm. Men igår sa du att du trodde det var City. Vad sa du? Ja, exakt, City. Det var det jag sa nyss också. City. Okay. Jag kan inte minnas på rak arm just nu. Men jag har ju smeknamnet City, Yellow och Skuggan. Mm. Okay. Med Skuggan kan det inte vara. Mm. Du sa ju igår att...
du hade haft kontakter med Attila när du hade den telefonen i Gambia. Han frågade mig om narkotika en gång. Ja. Mm. Ja. Kan det då vara så att... För Attila har ju uppfattat att det är du som har Mr. Dollar. Och det kan han ju förstå om man har pratat med dig på den telefonen. Vad sa du? Han har skrivit med mig en gång. Men som ni ser, det här Mr. Dollar, det är flera personer. Till och med... Ja, men frågan är då, Attila då som har... Han har haft uppfattningen att du är Mr. Dollar och det är ju rimligt om man har haft kontakt med dig på Mr. Dollar-telefonen, eller hur? Ja, lyssna. Ja. Men, lyssna. Kan det då vara så att Attila, som tror att du är Mr. Dollar, även döper din nya telefon? Nej. Sin telefon? Nej. Absolut inte. Det? Absolut, för det står, jag såg på den här ECCI-ID. Ja. Det var samma, den här ECCI-ID-numret, det var samma telefon som var i Gambia. Aha. Okej. Okay. Så det tittar du på? Ja, när jag kollade på den här. Det var samma telefon som var i Gambia. Ah, okej. Okay. Jag bara undrar. Och Attila också, jag vet inte. Killen har sagt till mig att jag har kampat i Sverige medan jag befunnit mig i Gambia. Jag fattar inte varför han ljuger. Nej, men om han har haft kontakt problemet, med dig... Och problemet med det är också att... Dodo, om han har haft kontakt med dig på Mr. Dollar-telefonen så är det ju rimligt att tro att han kanske trodde att det var den telefonen som... Men vet du vad det sjuka var? Det är också att han vet 100% att det är flera personer som har haft den telefonen. Det vet han 100%. Okej. Okay. Han var inte ens min kontakt i den telefonen. Nej. Sen har jag en annan fundering. Uh-huh. Och igår så gick vi igenom massa meddelanden när det var tal om att Jacks ord gäller och hans ord är det sista ordet och det här. Kommer du ihåg det? Ja, som jag sa, det där, jag kommer inte svara på det. Det har ingenting med det. Nej, men du kommer ihåg att vi gick igenom det? Ja, vi gick igenom, jag kommer ihåg. Ja, och då sa jag att min uppfattning är att Jack och användaren Quayla är samma person. Är det det? Nej. Det är inte samma person. Vad säger du? Är det samma person? Jag säger ingenting. Jag pratar bara för mig själv. Ja. Men i alla fall, det finns ingen person här jag kallar för Jack i alla fall. Nej, men min fråga var... min uppfattning var ju att Jack och Quayla är samma person. Jag svarar inte på det. Nej, för att när vi tittade i din... Kontaktbok menar jag. När vi tittade i din kontaktbok och då är jag på sidan... Sidan 120 i brukaranalysen. Då kan man ju se att användarnamnet Quayli är döpt till Jack i din kontaktbok. Tror du? Ja, vad vill du komma fram? Vad vill det var, för min uppfattning var ju att Jack, som du pratar om, är användaren Quayli. Jag kommer inte svara på det, tyvärr. Nej, men det är riktigt att han är inlagd då som... Jag kommer inte svara på det. Jag pratar bara för mig själv. Okej. Okay. Jag i alla fall, den här kontot, det är mitt. Det är inte jag som använt den alltid. Men när det gäller... Det kommer jag komma fram till när det gäller narkotika eller något. Okay. Men... Just det. Du, poliskontrollen vid Prästvägen. Där så kommer vi höra en polis om det lite vad som sker. Men när under den poliskontrollen, håller du på att hantera din telefon då? Ja, vad sa du? När... Jag hade min enkrotelefon. Ja, skriver du på den? Vad sa du, på min enkro? Mm. Min enkro? Ja. Jag skriver med min vän jag skulle i affär med, ja. Mm. Så när polisen... stoppar er, så är det riktigt att du skriver på en av dina telefoner? Inte på en, jag sa en kron. Ja. Och som sagt, den här polisen sa till mig, du lägger ifrån dig telefonen. Så vidare jag kommer ihåg, när jag köpte min telefon, han bidrog inte med pengar. Nej. Jag hade min en kron på mig, som jag skrev i. Ja. Ja, så det är den du skriver på? Ja, det handlar om narkotika. Jag har visat bild på narkotikan också. Jo, jag bara frågar om du skrev på en telefon när polisen kontrollerade det. Nej, inte... Så här var det, jag hade min telefon, okej? Okay? Mm. När han kom så pratade han med mig. Min vän hade redan då skrivit, förstår du? Jag fick en sån notis på en kron. Från en vän till mig, förstår du? Så då svarade den här narkotikapersonen jag hade då, min kompanjon. Jag svepade, jag svarade, jag skrev, jag svarade tillbaka bara. Okej. Okay. Uh-huh. Du, minns du att vi den 3 maj tittade på meddelanden när man försöker få tag i kinesen?
Kommer du ihåg det? Ja. Vet du om du fick något meddelande på Ghost? Om du hade någon kontakt? Vilken kontakt till kinesen? Nej, jag har ansvarat på det. Men svaret är nej, absolut inte. Du fick ingen sån fråga? Nej, ingen frågade mig. Jag... Nej, okej. Okay. Då har jag ingen mer fråga, men min kollega har några frågor. Okej. Okay. Då ska vi se så vi har mikrofonen på bara. Ett ögonblick till vi kikar. Där, då har vi kammarklagare Lind. Varsågod. Tack så mycket. Jag fortsätter något där bara när vi är på prästvägen där. Mm-hmm. Jag kommer ställa ett fråga kring din dag sen i övrigt. Men framförallt en sak som jag funderar på. Du säger att du svarar då din kompanjon. Han hade skrivit någonting till dig på Enkron. Ja, och det är han. Ja, men minns rätt, ja. Och det är han som då du egentligen träffar i Brunnsbo som du har med, ni är med tillsammans uppe i Slättedamm. Ja, exakt, exakt. Ja. Vi skulle genomföra narkotikaaffär. Det var det enda jag hade syfte att genomföra den dagen. Ja, just det. Det kanske är svårt för er att komma ihåg idag, men vad var det ni kom överens om då när ni skrev där? Alltså, lyssna, så här är det. När vi... Vad sa ni? Och frågan vad de kom överens om. Vad de kom överens om egentligen, det har ingenting med detta att göra. Men jag vet inte om vi ska påminna advokat Karlsson igen om den här överenskommelsen. För det är väl din klient som jag hör. Jag har full inte respekt för, men hur? Nej, men okay, alltså, det är så här att om det är annan brottslighet så är det precis så. Ja, exakt. Vad vi kom överens om då jag kommer in i narkotika. Förstår du? Var det frågan om själva överenskommelsen så kan vi släppa det. För det är inte det som... Ja, det kanske har betydelse för vad han gör sen, tänker jag. Nej, men det har ingenting... Alltså, lyssna. Det har... När vi gav ut testet då, och de här personerna tyckte att den var bra, så som jag sa till er redan vid första tillfället, vi visste inte ens hur mycket mängd vi ville ha från de här. Så när vi skulle bedöma mängden utifrån det testet, det svaret vi skulle få på testet, men de där sa till oss, den var bra. Då skrev jag och min vän, lyssna, ska vi ta ett halvt kilo, ska vi ta helt kilo? I så fall, vilket är det ska släppas till? Det var det vi skrev om bara, ingenting annat. Nej. Bara narkotika. Min fråga var, gjorde ni upp någonting om ni skulle träffas eller någonting mer sen den kvällen? Nej, nej, inget sånt. Nej. Vi höll på, för vi träffade de här personerna vi skulle hämta av. Mm. Och vi hämtade ju test också. Vi lämnade test. Så nu, vi skulle aldrig, jag vill inte säga någonting, men jag och han skulle inte gå och träffas ännu mer. Det var ingenting sånt. Nej, för det var lite grann frågan, för eftersom du ju sen inte, jag förstår, träffar din kompanjon mer än kvällen. Det stämmer, va? Nej, nej, men vi skriver ju på Enkron. Ja. Det vi kunde göra, det enda vi inte kunde göra via telefonen, det var ju typ test och sånt. Hur ska vi göra det via telefonen? Så nu vi hade fått testet bekräftat till oss, resten kunde hanteras via telefonen. Det var det som var min fråga lite grann, var ju just om du skulle träffa din kompanjon mer den här kvällen. Nej, nej, absolut nej. Inte. Nej, men du är med. Du, om jag förstår det rätt så när du åker till Brunnsbo då ifrån Treetop, vi förenklar det så, från Treetop till Brunnsbo, det tar några minuter, du träffar din kompanjon där. Ja. Och sen åker ni tillsammans i en annan bil till Slättadamm. Ja, jag åkte ju hans bil. Hans bil. Det är jag och han som skulle göra det. Ja. Alltså så här är det, vi är många kompisgäng, förstår du? Men som ni ser också i narkotikadelen, alla vi har egna kontakter. Mm. Ingen har samma kontakt, förstår du? Bara för jag är tvärnära en person betyder inte jag och han har samma kontakter. Ingen Nej. Här gör narkotikaaffärer med varandra. Jag vet inte vad du trodde om den frågan. Min fråga var bara då att jag vill bara veta om du åkte bil ifrån Brunnsbo. Jag åkte med min väns bil, ja. Ja, förstår jag. Försök att inte svara på fler frågor än vi har ställt. För det kan vara jag vill bara förtydliga, bara. Ja, jag förstår det. Och du berättade om din annan brottslighet och jag... Det behöver du inte göra om du inte verkligen vill det. Okay. För jag ställer inte frågan om det. Jag ställer bara frågan om ni åkte bil tillsammans. Så det gjorde ni. Ni åkte till Slättadamm och där träffade ni två andra personer. Ja, precis. Ja. Vi ser ju att ni lämnar hotellet strax efter 11. När är du i Slättadamm? Har du någon aning om vad klockan är då? Inte klockan exakt, men jag vet 4-5 minuter efter att vi åkte från Treetop så träffade jag min vän i Brunnsbo. Jag hoppade direkt in i hans bil. Vi åkte direkt till Slättadamm och från därifrån till Slättadamm. Det tar ju väl, hur många minuter här? Ja, vad kan det vara? 5-10 minuter kanske, max. Exakt, någonting sånt. Så ja, någonting sånt. Så att någonstans mellan 11:30 och 12 skulle man kunna slå till med att ni är i Slättadamm. Ja, precis. Senast. Precis. Och den här dagen, jag gick inte och käka sånt för jag fastade ändå. Så det var inte att jag behövde gå och göra andra grejer heller.
Så jag var med dem där vi pratade ganska länge. För jag hade ju varit i Gambia också, förstår du? Då hann jag inte träffa de här människorna och prata med dem verbalt. Då. Så men vi pratade om mycket, mycket grejer. Men det har ingenting med detta brottsligheten att göra. Nej. Och nej. Ingen av dem är tilltalade här. De kommer inte från Biskopsgården ens. Nej, och du kommer inte berätta vilka de är. Så det är ingenting som vi kan ställa frågor om naturligtvis. Får fråga så här då. När ni träffas i Slätta damm. Ja. Så vitt jag vet så är det en damm. Det är ju något vatten och så är det en park uppe i skogen. Är det inte så? Ja, exakt. Ja. Hur långt upp i skogen var ni där? Alltså vi gick bara upp för kullen. Det finns bara en backe upp. Så när man kommer dit, man bara där uppe. Ja. Bara backen upp. Ni går inte så långt in i skogen. Nej. Men vi promenerar ju fram och tillbaka där bort. Medan vi håller på att prata. Ja. Så vi går ju fram och tillbaka. Och det är ett bra tag, säger du? Ja. Hur lång tid då ungefär? Ja. Alltså Stefan, jag sa redan till Linda. Om jag säger tiden nu, jag ljuger. Ja. Men det är en stund i alla fall ni är den diskuterar. Ja, exakt. Du har varit borta i Gambia, ni pratar. Ja, precis. Jag förstår. Förstår det rätt att du redan när ni lämnar bilen i GZA i Brunsbo ber om att ni ska träffas för att hämta nycklarna, eller kommer det senare? Nej, jag sa till min vän, jag kommer inte säga namn, när du ska åka till lägenheten, säg bara till mig. Ja. Och det pratar ni om redan då på förmiddagen när du lämnar bilen? Exakt när jag lämnar bilen, ja. Okej. Okay. För jag har förstått på dig att det finns någon träff vid Hisingen godis mellan Slätta damm och... Inte vi, alltså det är nära. Jag visar ju exakt var parkeringen låg i vallningsförhöret. Mm. Jag kan inte gator, det är därför jag stort sett tvingade er att ta mig på vallningsförhör. Ja, jag har tittat på det och det är ju detaljerat, är det ju. Ja. Men du säger att du har träffat på GZA vid Hisingen godis, har du ju sagt i förhöret också. Den plockade upp mig där. Jag bad den plocka upp mig, för det är ju nära Slätta damm. Ja. Så du åker med din kompanjon i hans bil till Hisingen godis? Ja, jag sa att för vid det tillfället hade ju lämnat de här. Och vi behövde fortfarande få det här testet bekräftat. Men vi visste inte exakt vilken som skulle göra det. Precis, och då hade du testet med dig. Ja, precis. Ja. Och där träffade du GZA. Och jag förstår att det är Tarek som kör den bilen då. Jag ser bara träffa GZA. Ja, okej. Okay. Jag ser ingen namn. Nej. Och då hoppar du in i GZA. Vad sa du? Och då hoppar du in i GZA. Ja. Ja. Men som jag förstår så försöker ni där att få tag på någon som kan testa det här narkotikan. Någon som ska se om det är bra. Ja, min kompanjon pratade redan om det. Vi måste hitta någon som ska testa det här narkotikan. Ja, och det jag gjorde... till henne, jag kommer alldeles strax. Men innan jag kommer så vi löser säkert några. Ja. Alltså det att få narkotika testade, det är det enklaste. Man bara skriver till några pundar. Mm. Och det gjorde du eller någon av er då, förstår jag rätt? Alltså det var min vän som fick tag på den. Ja. Och var gjordes själva testningen där sen då? Det var där vid Färjenäs. Vid Färjenäs? Ja, exakt. Jag visade också i vallningsföret exakt vart vi gick in också. Så efter Hisingen godis så åker du ner till Färjenäs med andra ord då? Mm. IGZA. Vad sa du? IGZA. Vad sa du? Åker du IGZA till Färjenäs för att du ska träffa någon som ska testa? Nej, jag sa IGZA släppte av mig där. Och vart då? Där min vän släppte av mig. Min vän plockade upp mig på samma ställe. Ja, men vilken bil åkte du med till Färjenäs? Min väns bil. Din väns bil? Ja. Men du sa ju nyss att du hoppade in i bilen vid GZA. Nej, GZA hoppade in när den skulle till lägenheten. Det var det du frågade. Okej, okay, så du... Sen den kom ju tillbaka. Jag sa till min vän om en... Då jag skrev till min vän. Efter lägenheten jag skrev till min vän, lyssna. Kom och hämta mig här igen. Det kan vara lite svårt att hänga med ibland, för det går lite fort då. Så att det här kan ju vara ett missförstånd då, som vi har uppfattat. Att mellan Slätta damm och Hisingen godis så åker du med din kompis bil. Men du hoppar alltså inte in i GZA vid Hisingen godis. Så här är det. Jag åker ju från den här Slätta damm. Mm. Där jag fick testet med mig. Ja.
Min vän släpper av mig där vid nära Hisingens godis. Det är inte vid Hisingens godis, men nära Hisingens godis parkeringen. Mm. Jag hoppar in i GZA-an. Ja. Jag åker till lägenheten. Och när jag skrev till min vän, han sa han hade fått tag på några testare. Då skrev jag, okej, kom, hämta mig där du släppte av mig. Vi åker tillbaka. GZA-an kör tillbaka till den nära platsen igen. Jag hoppar in i min väns bil. Vi åker till Färjanäs. Okej. Okay. Fattar du? Nu hänger du med helt. Ja, men det är inte riktigt så du har berättat tidigare, som jag förstår. För du har alltså... I Zetadam under hela dagen, sen träffar du... vänta lite grann. Ja. Vi måste få ordning på det här, för det har att göra med vilka tider vi pratar om helt. Från Zetadam till Hisingen Godis, där du då åker med GZA-an till Räntmästaregatan, där lägenheten är. Sen tillbaka till Hisingen Godis med GZA, där du sen hoppar in i din kompanjons bil igen och åker ner till Färjanäs. Är det korrekt? Så jag blir förvirrad med... Jag blir förvirrad. Jag tog det på vandring. Jag blir förvirrad. Mm. Jag sa ju till, jag har redan lämnat min historia. Jag kommer inte berätta mer om den. Jag kommer lämna min historia till. Jag har lämnat min historia vid två tillfällen nu. Jag kommer inte berätta mer om den. Punkt slut. Nej, men det som jag har noterat här, så fick i alla fall jag uppfattning. Jag tror att vi är ganska överens här, vi som sitter på den här sidan i vart fall, att du sa att du åkte från Zetadam till Hisingen Godis och sen med GZA ner till Färjanäs för att testa narkotikan. Nej, jag sa inte så. Nej. Jag sa jag åkte. Jag sa aldrig vilken... Alltså jag, vid den tillfället, jag sa jag åkte. Jag sa jag åkte. Mm. Men om vi ska... Jag kommer inte gå in på bilar och sånt. För, lyssna, GZA är inte min bil. Jag var som passagerare i den. Vad den har gjort, jag vet inte vid den här macken. Jag vet inte om det är GZA eller inte. Jag har ingen aning. Mm. Nej, men, absolut ingen aning om det, men jag kommer inte gå och prata om vad GZA har befunnit sig och vad den befunnit sig. Jag säger jag åkte i alla fall. Jag åkte. Anledningen till att jag frågade är att vi har en ganska bra tidsangivelse för när Tarek är nu, eller din kompis då som kör GZA, vi behöver inte säga Tarek om inte du vill säga namn, att han är ju då och träffar den här, i vart fall får nycklarna till lägenheten någonstans kring 16-tiden. Och förstår jag rätt att du är med då, sitter nere i bilen? Jag var där. Jag gick inte upp. Nej. Och det fanns två anledningar. Varför? Ja, men det vet vi, det har vi hört. Vi behöver inte ta mer nu. Det har vi hört flera gånger, så det är lugnt. Yes. Ja. Och vi frågasätter inte det överhuvudtaget. Då. När det gäller resan därefter sen då, så borde den i så fall gått upp till Hisingen Godis igen då, om jag förstår rätt då. Jag säger i alla fall, jag åkte. Ja. Jag var där. Jag var Hisingens Godis. Sen åkte jag till Färjanäs. Jag kommer inte prata om någon annan. För då börjar jag lägga. Jag börjar märka nu. Då börjar jag prata för andra människor också. Jag var där i alla fall. Jag var där. Ja. Ja, men det är bra. Och sen så förstår jag rätt då att testet av narkotikan. Mm. De här pundarna som du pratar om. Mm. Jag sa inte att de var pundare. Men jag sa att det är lätt att få narkotika testat. Det är två helt olika grejer. Jag har inte sagt heller. Men... Någon skulle testa. Någon skulle testa narkotika. Ja, precis. Ja, jag tror du sa på undra, men du kanske inte menar det. Jag förstår det. Nej, jag sa inte så. Jag sa det är lätt att få narkotika testat. Ja. Förstår du? Ja, det tror jag säkert att det är. Det gör du när du och din kompanjon åker ner till Färjanäs. Ja, precis. Ja, det vill säga efter ni har varit i lägenheten på Räntmästaregatan. Ja, precis. Precis. Ja. Vet du vart GZA är under den tiden som du är nere vid Färjanäs? Absolut inte, det är inte min bil. Nej. Jag är passagerare i den här bilen. Vad den här bilen har gjorts när jag inte är i den, jag har absolut ingen aning. Nej. Men i alla fall så som jag har fått uppfattningen från Staffan Ed, så är det inte GZA som har gått förbi macken. Men jag vet inte, det är inte min bil. Nej. Jag vet inte ens att det var hyrd på någon David. Jag vet inte, jag har aldrig hört talas om den David. Jag har ställt frågan om det då, så du behöver inte berätta om det. Ja. Du behöver inte argumentera om det, för det är en helt annan sak. Min fråga här sen är, hur kommer du från Färjanäs sen? Jag åker från Färjanäs, jag kommer till Färjanäs. Jag kommer inte berätta nu detaljerat exakt. Nej, men vilken bil åker du ifrån? Jag åker från Färjanäs, jag kommer direkt till Prästvägen. Och då åker alltså GZA från Färjanäs? Jag kommer inte berätta mer, eftersom nu börjar prata om andra människor också. Det börjar gälla andra människor. Ja, men du har sagt att du åker från Färjanäs med GZA. Ja, jag åkte till Prästvägen i alla fall. Men jag kom från Eriksbergshållet. Den är Prästvägen. Ja, precis. Ja. Men det är den resan jag vill prata om lite grann. Mm. Hur bestämmer du, hur får du tag på den som kör GZA? Jag kommer inte gå in på det. Jag i alla fall, jag åkte därifrån till Prästvägen, ja.
Jag kommer inte berätta exakt hur sånt. Jag vill inte blanda in andra människor. Jag vill inte för just nu svarar jag på det då som att jag pratar för mig och andra människor, förstår du? Men jag pratar bara för mig själv. Ja. Ja, och det är viktigt att du gör det givetvis, för det är dig det handlar om nu. Ja, precis, ja, exakt. Det är riktigt. Ja. Och när du kommer då från Färgenäs till Prästvägen, så har du har inte bytt bil någonstans mellan Färgenäs och Prästvägen, förstår jag. Nej. Nej. Så att GZA:n hämtar dig i Färgenäs, och du vill inte berätta hur du får tag på föraren. Jag vill inte säga det, för då är det som att jag pratar för mig och han. Mm. För det är ju så här, Dodo, att vi vet ju att Tarik har kört den här bilen under den här dagen, och han har inga telefoner på sig efter. Hur vet ni det? Lägenheten. Han har inga telefoner i bilen. Hur vet ni det? De ligger på Räntmästargatan. Jag kommer inte svara på det. Så hur har du fått tag på föraren av GZA:n? Jag kommer inte berätta om det. Jag kommer inte berätta om det där. Men i alla fall, jag var inte i någon mack i alla fall. Jag vet vad ni pratar om. Nej. Och det har inte jag ställt frågan om heller, Dodo. Jag ställer frågan om vad du gjorde i bilen. Jag pratar inte för mig själv. Jag pratar bara för mig själv. Ja, jag förstår det. Jag förstår det. Sen, efter stoppet vid Prästvägen, så har du ju berättat själv att du åker med GZA ner till Färgenäs. Jag åker till Färgenäs, ja. Jag kommer prata bara för mig själv. Jag åker dit, ja. Ja. Och det har du ju förklarat väl att ni är inte där mer än kanske 5-15 minuter. 15 minuter, exakt. Ja. Jag kan inte säga exakt tid, men 5-15. Och sen till Nödinge. Och jag respekterar att du inte vill prata om några andra adresser eller några andra stopp eller så. Ja. Vi struntar i det. Men som jag säger till er bara, när jag lämnade Hisingen, jag hade absolut ingen aning om att någon mord hade hänt. Nej, men det har du sagt. Är du under den här dagen någon annanstans än Slätta Damm, Hisingen Godis och Färgenäs och Räntmästargatan, det vill säga de adresser du har nämnt? Nej, jag berättar detaljerat, det är bara de platserna. Det är de platserna du har varit. Och Brunnsbro där du blev upp. Ja, exakt. Exakt de grejerna jag har sagt, det är bara där jag har befunnit mig. Och skulle man kunna uppskatta att det är då i området kring Slätta Damm där uppe som du är under ganska lång tid, om andra ord? Ja, exakt. Mest. Mest där? Ja. Och att under den tiden så är du också tillsammans med din kompanjon. Ja, precis. Jag förstår. Då har jag inga frågor just nu. Ska min kollega ha? Nej. Då har vi någon. Åklagaren är nöjda med sina frågor. Ja. Ja, ni får gärna konferera först, för det är frågan om det är advokat Karlström därefter som alla frågor. Som kan ställa frågor till sin klient. Varsågod. Tack. Det blir kort, några stycken bara. Min första fråga måste faktiskt bli utifrån hur utredningen ser ut och alla dessa förhör som har hållit. Har du haft något behov av att få pengar från Attila? Absolut inte. Sen 2018 eller slutet av 2017 så har jag haft en egen bra ekonomi. Jag har, som ni sett, jag har massa andra vänner och gjort olika projekt. Och jag har bland annat sålt narkotika, fast jag vill inte gå in på det närmare. Och jag har skickat mycket av min största del av min inkomst var när jag skickar bilar till Afrika. Jag säljer dem där nere. Sen vill jag fråga dig, kommer du ihåg ungefär samma som jag? Attila Khan, som tydligen kallas Alfons då i många sammanhang, han säger väl det själv. Alfons folk, minns du som jag att han sa det fanns inget folk? Han hade inget folk ute. Det är det jag menar. Det är just därför, ja, precis. Det är därför jag själv, vi vet inte vad folk menar med Alfons folk har kontakt med Gällo. Det menas med folk som inte ens är ut, som inte ens finns. Men du minns också att det var exakt, så han sa. Ja, exakt. Det var så, precis. Att han inte kändes vidare där. Sen är det väl så här då att det ska väl vara någon slags motivbild, gissar jag, från åklagarnas sida. Men de påstår att du tillhör ett kriminellt nätverk, ett gäng eller ja, vad man nu ska kalla det. De affärer som du gör, de är för all del kriminella. Nu ville man ju fråga om detaljer och det behöver du ju inte svara på, med narkotikan och mängder och såna här saker och överenskommelser hit och dit. Men om jag förstår dig rätt, du är mera så att säga en frilansare. Ja. Du gör inte det här inom ramen för något kriminellt nätverk.
dina affärer? Mina affärer har absolut ingenting med folk de tilltalade här att göra. Nej, utan du sköter det här. Jag sköter mig själv, jag har mina egna kontakter. Och, ja. Ingen av dem kommer från Biskopsgården. Nej, nej, nej. Ja. Och jag vet att du vill att jag ska ställa den frågan, men det är väl korrekt att vi har väl påkallat önskemål om det här vallningsförhöret nästan redan från första omhäktningsförhandlingen, va? Alltså, relativt tidigt i utredningen så förstod jag, alltså jag, de ville veta exakt vart jag befann mig, jag kunde inte adresser. Nej. Så jag bad om vallningsförhör och det tog sin tid till exakt kanske, till utredningen var klar, det sista detaljen som behövdes bara, så tog de med på vallningsförhör. Och det jobbiga med det var att jag gjorde det, de tog inte ens mig på vallningsförhör. De sa till mig, Dodo, på grund av säkerhetsrisker så kan inte vi ta dig dit, så vi kommer göra det via datorn. Ja. Så på datorn, vi kommer dit, Stefan Pers då, som skulle göra det här med mig. Det kunde inte hända med tanke på att den hackade mycket. Mm. Så Stefan Pers ringde Dino via sin telefon. Ja. Och han ringde via WhatsApp då, via telefonen. Det då jag fick be dem och vart de skulle åka. Och det fick vi ju respektera, det är säkert exakt. Själv. Men det var det minst dåliga löst. Du hade heller velat följa med. Och... Ja, exakt. Men jag hade inget val. Jag gjorde det via telefon. Ja, det var det vi fick nöja oss med. Och du blev väl någorlunda nöjd med. Ja, precis. Du tyckte att du kunde få förklara någorlunda där, va? Ja, exakt. Men jag hade varit på plats live. Men det var via telefonen lättare. Den här. Ja, det är bra. Det här med att du blir informerad av andra, så att säga. Mm. Vad kan du göra av det? Många har ju skickat information till dig. Har du bett om den här informationen? Jag har inte bett om den här informationen. Vissa tillfällen, det är inte för att de tänker att vi ska skicka de här grejerna till Dodo. Det är för att de vill spara deras chattar de har haft med andra människor. Då går de in. Och bara förlänger dagarna, de chatten de har med mig. De kopierar deras meddelanden de har med folk och skickar det till mig. Ja. Du har ju blivit påmind under förhöret här med att du har väl gett någon slags viljeyttring, en åsikt här, att du har blivit förbannad. Mm. Vad var det du blev förbannad på när du fick höra? Alltså, jag fick ju de här meddelandena till mig där folk säger att man försökte bränna någon systers villa som ni såg. Men alltså... Alfons systers villa, alltså du vet, de här grejerna, det är avskyvärda brott. Varför ska man gå och försöka bränna någons familjehem, alltså någons systers hem där det finns barn och de är oskyldiga människor i? Mm. Ja. Så det är mot den bakgrunden man ska läsa dina, att du blir upprörd och förbannad. Ja, det är därför jag skrev typ, ja men jag blir lite förbannad och sånt, men jag är inte med i någon plan som sagt. Nej. Ja, men det är bra, jag är nöjd så. Tack. Tack. Vi ska göra på samma sätt som vi gjort tidigare och vi börjar med att fråga om det är någon i sidosalen med målsägaren som har några frågor. Det är inga frågor därifrån. Jag ska fråga advokaten Martinsson som bara behöver ha tecken om han vill. Inga frågor där heller. Sal 4. Ja, bara David har ett ögonblick bara, ska jag koppla kameran också. Då är det Karim och Fattis, försvarar advokaten David Bar David som vill ställa frågor. Då ställer vi om, kameran behöver inte ändra men ljudupptagningen kan vi ändra. Vi kan prata. Då skulle ljudet vara på och då varsågod. Hallå, hör ni mig? Nej, jag vet inte riktigt, så testar vi lite mer, skrapa lite på mikrofonen får vi se. Vi jobbar på det. Nu. Varsågod. Nu hör ni mig. Ja. Ja, tack. Hej Dodo. Hej. Jag vet att du inte vill svara på vissa saker, men jag vill ändå fråga dig om en grej som hände direkt efter Färjenäs. Ja. Som jag förstod det så var det så här att du hade blivit stoppade av polisen. Ja. Och sen åker ni ner till Färjenäs eller där vid Eriksberg. Precis. Ja, jag ska inte fråga dig så mycket, men jag vill veta vad ni gör precis efter det. Vart ni åker precis efter det. Alltså, vi åker in till Biskopsgården, men jag kommer inte prata med andra människor. Jag förstår.
För det är precis det jag ville fråga dig om. Du har inte nämnt det tidigare, men jag ser att du har nämnt i förhör efter förhör att ni direkt efter åker till Biskopsgården. Ja, exakt. Får jag fråga, hur länge var ni i Biskopsgården? Inte länge. Inte länge. Jag har svårt att uppskatta tider och sånt, men vi var där i alla fall efter Färjenäs. För jag ser dina förhör. Jag ser dina förhör att du uttrycker det som en snabbis. Att ja, precis. Precis, men vi var inte där länge, exakt. Okej, tack. Jag har inga fler frågor. Är det några ytterligare frågor från sal 4? Nej, inga fler frågor. Är det någon advokat i den här salen som vill ställa en fråga? Vi börjar med advokaten Hansson som företräder Dentin Jobbe. Nej. Ett ögonblick. Nu ska vi se. Nu. Hej igen. Hej. Hej. Du, det har ju påståtts att Dentin ska ha haft en sån här ghost-telefon. Nej, inte som jag känner till. Du känner inte till det? Nej. Och då måste jag fråga dig om ett meddelande som är skickat, som jag har sett i Enkrobilagan. Mm. Vi får se om du kan kommentera det. Och det är i den senaste Enkrobilagan, sidan 8. Vi ser. Jag vet inte om man kan lägga på den, kanske blir lite lättare då. Jag kan lägga på. Ja, jättesnällt. Tack. Det ska vara sidan 80. Och datumet ska vara den 29 april 2020. Andra meddelandet uppifrån. Men då har jag inte rätt sida. Okej. Du ska titta på de små siffrorna i den smala. De små siffrorna, då är det 84. 84 istället. Tack så mycket. Tack. Ja, men precis. Då är det rätt sida. Då kan vi då se, jag vill egentligen ställa en fråga kring ja, men det som precis markerades där nu. Då kan man se att det är skrivet 17-21-49 från någon som heter Wide Pike till Fortune Sausage som skriver har Dentin Enkro eller är du med han? Och då så svarar Fortune Sausage till White Pike. Tjo bro, han har bara Ghost men är med honom. Och sen så ser vi också då att White Pike skriver till Fortune Sausage efter det. Okej, var det Samsung S10e för 10 lax han kunde lösa? Frågetecken. Vad är det här för någonting? Kan du kommentera det eller vet du någonting om det här? Ja, svårt att lägga. Alltså, det här det var bara att Whitepack ville ha några typ av några ghost-telefoner. Okej. Okay. Så det betyder inte att Dentin har använder en ghost? Eller vad betyder det? Nej, alltså jag var den som förmedlade. Av någon konstig anledning, han hade för sig att han skulle skriva till Dentin, men han skrev till mig istället. Okej. Okay. Så när man läser det här är inget som tyder på att han skulle ha en sån lur? Nej. Nej. Det är därför jag förmedlade. Mm. Okej. Okay. Ja, tack. Jag är klar. Ja, tack. Det var det mer som påkallade, men jag såg inte det riktigt. Är det någon mer som hade någon fråga? Vi har en. Det är inte från försvararnas sida, men det kan man klaga Lind igen. Du får ställa om mikrofonen ett ögonblick. Ja, varsågod. Ja, tack. Det var bara en kort med anledning av advokat Bardavids fråga där. Så efter Färjenäs så åktes en kortis till Biskopsgården om jag förstår rätt. Ja, jag har sagt det i förhöret också. Ja, jag såg vill också inte gå närmare in på det. Men därför jag sa jag var i Hisingen. Jag var fortfarande kvar i Hisingen, men när jag åkte från Hisingen jag visste inte om något mord hade hänt. Nej men ni åker upp till Biskopsgården i vart fall. Ja. Ja. Varför sa du inte det på den här ganska långa, invecklade... Jag har sagt det i förhöret, men jag har inte svarat. Jag vill inte lägga fram det nu. Nej, varför inte då? Vad sa du? Jag ska prata bara för mig själv. Jag pratar bara om vilka platser jag har varit. Ja. Fast det gör du ju inte. Vad sa du? Fast det gör du ju inte. Du pratar ju här om... Jag har ju sagt det i förhöret. Ja. Ja.
Hämtar ni någon person i biskopsgården? Jag pratar bara för mig själv. Okej. Okej. Tack. Men jag lämnade inte bilen i alla fall. Jag var kvar i bilen alla de här tillfällena. Efter prästvägen. Förlåt vår lilla, vi har en liten pratstund bara om det fortsätter, men vi avbryter förhöret där.